Ja, det är fullmåne i kan vi säga. Jag väntar på tåget ska komma. Står på Arvike station. Och vaktar tåget kommer. Vi ser fullmåne här, ja. Jag tycker inte vilken väg det kommer från. Det kommer därför, ja. Det kommer en jävlig fart nämligen så. Fruktansvärt fart där på sig. Det är nästan som en spöktåg när det kommer. Kast genom staden i full fart. Ska vi se hur snabbt kör ikväll då? Uff, jag tror nästan inte står här. Men jag står ju här i kväll och filmar, ska vi säga. Det kommer ju en helvete svart, ser vi det? Se på det grannskapet här. Så bättre flytta sig. Det är inte klokt det här, det är fan inte klokt det här. Det är inte klokt det här. Det är vansinnigt. Totalt vansinnigt. Så snabbt så du kör hem. Kunde ta med sig hela staden så vi skulle se någonting. Man vet aldrig.